Bit 9, vortalsystem, repulsionssystem. Hva innebär det? Det betyder att varje position har sitt värde, till exempel. Jag har 10 000. Vi ska ta bort det. 19 000 om jag säger. Om jag säger det. 19 425. Så varje siffra i den här talet har sitt värde. Första är en tal, andra är tiotal och hundratal. Och sen tusental och sen tiotusental. Eller så är det så här, 10 upphöjt till 0 och den här 10 upphöjt till 1. Den är 10 upphöjt till 2, 10 upphöjt till 3, 10 upphöjt till 4. Så det beror på hur djup ni vill förstå den här frågan. Det innebär bara att varje position eller varje tal i ett, varje siffra i ett tal har ett värde i sin position, om man säger så.